verktyg kring barn och unga som får sina nakenbilder, nudes, spridda på nätet och barn som själva sprider bilder. Jag heter Anna-Karin Hildingsson Bokvist och är generalsekreterare för ECPAT. ECPAT är en barnrättsorganisation som jobbar mot sexuell exploatering av barn. Och det gör vi på flera olika sätt, men vi tar alltid utgångspunkt i barns och ungas egna erfarenheter och kunskap. Vi grundar oss också i barnkonventionen, alltid, och med barns rättigheter som utgångspunkt. Våra tre huvudverksamheter är en hotline som är en webbaserad anmälningssida. Ditt barn och vuxna, allmänheten, kan anmäla misstänkt sexuell exploatering av barn. Vi har en stödlinje för barn och unga dit man kan ringa, chatta eller mejla oss för att få råd och stöd och hjälp kring sexuell exploatering. Och sen det tredje benet som vi har saknat hittills, men som vi senast igår berättade om att vi kommer att starta en stödlinje för vuxna också. Där vuxna kan få samma stöd och hjälp och råd kring sexuell exploatering som barn och unga idag kan få. Vår stödlinje för barn och unga är ett projekt som vi har fått finansierat från Arvsfonden. Och det här projektet med en stödlinje för barn och unga utvecklade vi efter att vi hade sett i vårt hotline en ökning av bilder och filmer som barn och unga tagit på sig själva. De här bilderna och filmerna kan vara tagna frivilligt, men de kan också ha tillkommit genom hot, tjat, tvång, utpressning. Så då kan man fråga sig, är nakenbilder alltid ett problem? Är det det vi ska prata om idag? Att det här alltid är ett problem? Nej, skulle de flesta barn och unga svara på den frågan. Det finns mycket positivt med att dela nakenbilder. Man kan ha en partner som bor långt bort. Man kan dela en nakenbild för att känna sig fin. För att kunna få bekräftelse. Om båda är okej med det så kan det vara någonting positivt. Men det blir ett problem när bilden sprids utan samtycke. Och det här är sånt vi ska fördjupa oss i under dagen med olika fantastiska föreläsare som ska berätta mer om det här ur olika synvinklar. Och vi hoppas att ni får med konkreta verktyg för att möta barn som har fått sina bilder spridda eller som har spridit någon annans bilder. De filmerna som ni kommer att se bygger på barns egna berättelser. Och allting egentligen som vi presenterar från ECPAT idag bygger på barns och ungas egna erfarenheter, deras egen kunskap. Och så vill jag tacka Norrsken och AV-huset för att ni bistår under dagen med lokaler och teknik. Det hade inte varit möjligt att genomföra det här utan er. Men nog från mig. Nu vill jag gärna höra, det är ju väldigt speciellt det här. Jag ser inte er, men jag vet att ni finns där på andra sidan skärmen. Och då vill jag höra från er egentligen vilka förväntningar ni har på den här dagen. Och för att kunna ta reda på det så använder vi Mentimeter. Så för er som har gått in på den är det nu dags att svara på en fråga. Då behöver ni använda koden 45 89 27 40. Och frågan är, vilka är dina förväntningar på dagen? Du kan skriva precis vad du vill. Varsågod.
Ja, det rullar på här. Ni är många som svarar och jag ser att de stora orden i ordmolnet är kunskap, ny kunskap, verktyg. Så det är många som har förväntningar på att den här dagen ska bli konkret kring kunskap, men också förståelse. Och det är ju någonting som vi verkligen vill bidra till, att öka förståelsen. Varför barn och unga skickar bilder på sig själva nakna, men också varför barn och unga sprider bilder på andra barn. Så molnet fortsätter, men det är ganska tydligt att det är en samlad bild av att många vill ha ny kunskap. Och det hoppas vi verkligen att vi ska kunna leverera i den här dagen. Så tack! Det fortsätter strömma in här, men det verkar vara ny kunskap som är de viktigaste förväntningarna på dagen. Som Anna-Karin sa alldeles nyligen så började vi se en kraftig ökning av det som kallas för egenproducerat material i vår hotline. Och egenproducerat material, det är ett begrepp som betyder egentligen att barn och unga tar filmer och bilder på sig själva, nakenbilder och filmer på sig själva och över. De här bilderna kan ju komma till genom, som Anna-Karin sa, någonting positivt. En positiv upplevelse mellan två stycken samtyckande individer. Det kan också ske genom hot eller utpressning. Men gemensamt för det här begreppet är ju att barn och unga har tagit bilderna på sig själva. Men barn använder ju såklart inte begreppet egenproducerat, utan när man pratar om sina egna nakenbilder så använder man nudes eller nakenbilder eller så. Det beror lite på vilken ålder man har. Men vi såg för ungefär 2-3 år sedan att den här typen av material, alltså filmer och bilder som vi kunde se som barn hade tagit, eller vi kunde misstänka att barn hade tagit på sig själva, den ökade extremt kraftigt. Barnen blev allt yngre. Från att vi från början såg kanske 12-13-åringar som dokumenterade sig själva, så handlade det nu om 8-9-åringar. Och de övergreppen som barnen då, som vi kunde se på de här bilderna, de blev grövre och grövre. Vi kände att vi måste ju faktiskt kunna göra någonting åt det här. Vi måste hjälpa till att sprida information om hur det faktiskt ser ut. Vi måste också se till att vi kan hjälpa de här barnen och ungdomarna vars bilder och filmer sprids på det här sättet. För det man kan säga att när en bild eller en film kommer till Ecpat Hotline, då har den alltid hamnat utanför barnets kontroll. Vi hade pratat med några barn tidigare, men inte i den utsträckningen som vi själva hade velat. Och som Anna-Karin säger så är ju barn och ungas delaktighet oerhört viktigt för oss. Vi ville veta hur barnen själva såg på nudes eller nakenbilder. Varför tog man dem? Vilka liksom utmaningar fanns? Vilka strategier? Vilka risker såg barnen själva? Och sedan dess så har vi tagit del av drygt 6500 barn och ungas egna röster om samtycke, om gråzoner, om att sprida eller motta den här typen av material på nätet. Jag heter Sofie Josefsson och är senior barnrättsrådgivare på Ecpat. Jag kommer också vara den som tar med er genom den här dagen. Och det här första passet, då hoppas vi, jag och Anna-Karin, att ni ska få den kunskap som ni sa själva, liksom mer kunskap och förståelse om hur barn och unga själva ser på nudes eller nakenbilder. Men också tips och råd på hur du som vuxen professionell kan möta de här barnen. Och att ni här alla idag tillsammans med oss söker efter ny kunskap och information, det är ju en förutsättning för att vi ska kunna hjälpa de här barnen på rätt sätt. Och barnen vill ha vuxenvärldens hjälp. De vill inte hamna själva i den här situationen. Utan de vill att vuxna ska finnas där, svara på deras frågor och funderingar och avlasta dem från den skammen och den skulden som många barn och unga då berättar om. Och jag ska också säga att i slutet på varje föreläsning så har ni möjlighet att ställa, eller under tiden föreläsningen pågår så har ni möjlighet att ställa frågor i chatten. Och när vi är klara med varje pass så kommer vi lyfta upp några av de här frågorna som ni har ställt. Yes. Ja,
Men innan jag går in och berättar mer om vår undersökning så skulle jag vilja använda ett citat för att beskriva vad våra barn och unga hanterar idag när det gäller gränser, risker och samtycke i en virtuell värld. Det här är ett ganska långt citat, men det beskriver väldigt tydligt olika delar av det här. Jag började chatta med en kille i min ålder och sen ville han att jag skulle skicka bilder. Varje gång jag sa nej så sa han snälla. Så jag sa till slut kanske. Men egentligen tänkte jag inte skicka några. Dagar efter så frågade han varför han inte fick några bilder. Jag sa då att jag inte ville och då sa han att jag hade lovat honom att skicka. Jag vet att jag inte lovade, men det var som att han ville att jag skulle tro på det han sa. Sen började han skicka dick pics, vilket kändes obehagligt. Han sa då efter varje gång han skickade att jag var skyldig honom bilder. Och till slut så var det enda jag kunde tänka på om jag var skyldig eller inte. Jag fortsatte tänka på detta varje dag. Och under den här tiden hade han också skickat komplimanger om hur fin jag är och snygg, även om jag aldrig skickat en hel bild. Så jag blockade honom, men känner mig taskig för att ha blockat honom. Var det rätt av mig eller ska jag oblocka honom och säga förlåt för att ha blockat honom? Och det här är en tjej som är 14 år som beskriver. Och hon beskriver ju då ganska tydligt väldigt många olika delar genom det här citatet. Hur man kan tänka kring att skicka nakenbilder, hur man kan tänka kring samtycke, hur man kan tänka kring press, hur man kan tänka kring att få komplimanger. Vi gjorde ju då en undersökning bland barn och unga. Den här undersökningen utgick från 20 berättelser som också kommer från barns och ungas egna erfarenheter. De här berättelserna handlade bland annat om att bli hotad att skicka bilder, att ens bilder sprids utan samtycke, att man får oönskade nakenbilder skickade från vuxna, att sälja bilder. Och i den här berättelsen så fick då barnen möjlighet att sätta gränser när de tyckte att berättelsen var okej. När det kom någon händelse eller situation i berättelsen som inte var okej. Eller om hela berättelsen var okej. Det fanns också möjlighet att ge kommentarer i fritext. Vi fick över 1200 kommentarer i fritext. Vi har mycket material med barns och ungas egna ord. Barnen var självrekryterade via Snapchat och Insta Stories och vi fick ungefär 6500 svar. Och vad var resultaten då? Ja. Några resultat som sticker ut. Att vuxna skickar nakenbilder till barn tycker ingen är okej. Ändå har många barn erfarenheter av just det. Eller som en tjej som är 16 år beskriver det. Som tjej får man nakenbilder nästan varje dag av främmande män. Dickpics man inte har frågat efter. Så vad säger barn och unga om det här då? Att få nakenbilder av främmande personer och att det i stort sett är vardag idag. Jo, de skapar egna strategier för att hantera det som blir deras vardag. De flesta barn och unga som vi har sett i den här undersökningen men som vi också har mött i olika situationer där vi har pratat med barn och unga är att man behöver hantera det här relativt själv. Och när det blir vardag så kanske man inte berättar för en vuxen varje gång det händer. Men det de gör är blocka, anmäler, prata med en vuxen. Men det är också tydligt att barnen vill att vuxna tar ett större ansvar. Särskilt för yngre barns användning utav sociala medier, utav appar, utav spel där det går att interagera med andra personer. Det andra resultatet som vi såg det är att de flesta barn som svarar tycker att det kan vara positivt att dela nakenbilder med en annan ung person så länge alla är okej med det. Allting handlar om samtycke och sammanhang. Och det som jag nämnde inledningsvis, någonting som vi behöver ta upp i den här situationen, det är att barn och unga kommer att dela nakenbilder med varandra. Det är positivt i långväga relationer som man har. Det är positivt för att känna sig fin, för att få bekräftelse. Så barn och unga kommer att dela nakenbilder, barn och unga delar bilder med varandra idag.
Däremot tycker barnen att ingen ska bli pressad eller hotad. Det är de flesta överens om. Däremot varierar synen på vad som är press för barn och unga. Det som kan vara press är att andra gör det. Det här har vi också pratat med barn och unga om. Att det kan finnas en press, inte kanske från den som man skickar bilden till, utan från kompisar. Att man känner sig skyldig att ge tillbaka, som tjejen i citatet beskrev. Att om den andra parten har skickat så kan man känna sig skyldig att ge någonting tillbaka. Det är många som också beskriver att det är en del av en relation. Att om man inte gör det så kanske den här personen jag är kär i inte vill vara ihop med mig. Att det hör till relationer helt enkelt. Det är också så att många, särskilt tjejer, känner sig pressade att skicka nudes. Men de beskriver också positiva motkrafter som kan vara vänner och en bra partner. Och de pratar mycket om att det handlar om i det här är att se sitt eget värde och gå sin egen väg. Att ingen annan ska berätta för dig vad som är rätt för dig. Bara för att andra skickar nakenbilder så behöver inte det betyda att du måste göra det också. Och sen beskriver de också tydligt hur riktiga vänner pressar inte varandra. Så att vänner som är riktigt bra hjälper en att ta det beslutet som är rätt för en själv. Andra säger att om personer kräver nakenbilder av dig i en relation så är inte personen värd dig. Du behöver se ditt eget värde och gå din egen väg. Och sen ett annat resultat som vi har är att barn vet att det kan vara olagligt att sprida vidare någon annans bild. Och att spridning kan få långtgående konsekvenser. Så de reflekterar mycket över hur dåligt det är att sprida. Men också det egna ansvaret när man skickar. Flera barn beskriver hur det här kan förstöra livet totalt. Att det kan leda till att man skadar sig själv. Men det kan också leda till att man inte går till skolan. Vi har ett barn som beskriver hur spridning av nakenbilder har lett till flera års frånvaro från skolan. Man pratar också mycket om att inte utnyttja situationer. För det kan handla om personer som på olika sätt mår dåligt. Och att då ska man inte utnyttja situationen och fråga om nakenbilder. Inte pressa och säga att jag kommer göra slut om inte du skickar nakenbilder. Men det här är lite dubbelt. För här pratar barn och unga om att ja, det är fel att sprida bilder som man har fått i tillitsfulla relationer. Samtidigt så beskriver många barn och unga det egna ansvaret i det här. En pojke säger, här får man skylla sig själv lite. Man vet riskerna som följer med varje bild man skickar eller lägger upp online. Så att här finns det en kluvenhet helt enkelt. Vi pratade också med ett gäng tjejer i 16-årsåldern om det här som beskrev just det här. Det är väl min bild fortsatt, för det är min kropp, även om jag har skickat den vidare. Medan andra säger, ja men jag kanske har ett visst ansvar i den här situationen. Så det här är någonting våra barn och unga brottas mycket med. Vad har jag för eget ansvar? När kan jag skicka en bild? Och vem kan jag lita på? Så barn och unga i den här undersökningen beskriver väldigt tydligt sina egna strategier. Men de beskriver också mycket råd och tips till andra barn. Hur de tycker att andra barn ska tänka kring de här situationerna. Och de ger oss väldigt mycket kunskap om hur situationen ser ut nu. Så det är värdefulla resultat som vi får genom den här studien. Och det här är bara en liten bråkdel av det som vi ser. Men också viktiga punkter för att vi ska kunna förstå hur barn och unga resonerar kring det här och deras egna strategier för att vara säker på nätet även om man ser det positiva i att skicka bilder på sig själv. Yes. Och den här undersökningen finns sammanställd i en rapport som heter Ingen vill ha oönskade nakenbilder. Och den finns på vår hemsida på ecpat.se, så det är bara för
er att ladda hem den och ta del av den här informationen själva. Som Anna-Karin sa så är det väldigt många barn. Det är 6539 barn för att vara exakt som har deltagit i den här undersökningen. Så att vi har en väldigt stor grupp med barn som reflekterar kring de här frågorna. Och utav de barnen så hade vi, eller i den här undersökningen så hade vi 20 stycken berättelser. Och de här 20 berättelserna byggde på då scenarier som vi hade fått tagit del av när vi mötte barn och unga. Och sen fick barnen möjlighet att reflektera kring de här scenarierna som Anna-Karin sa och sätta en gräns. De fick också en möjlighet att svara på frågan om de känner igen sig i berättelsen. Och sen fick de också en möjlighet, som Anna-Karin sa, att skriva ett fritextsvar kopplat till berättelsen. Och alla de här barnen som har deltagit i den här undersökningen har varit helt fantastiska med att dela med sig av erfarenheter och upplevelser. Som Anna-Karin sa, dels för att informera oss, att vi ska kunna lära oss mer hur barn och unga tänker. Men också ge råd och tips till andra barn, vilket är oerhört värdefullt, som befinner sig i den här situationen. För de är väldigt måna om att ingen ska behöva uppleva det jag har varit med om. Så att 20 stycken berättelser. Det fanns berättelser för yngre barn. Som Anna-Karin sa så var vi ute på Instagram och på Snapchat och försökte få barnen att delta i undersökningen. Och det finns ju en åldersgräns på de här två sociala medierna. Men vi vet ju att barn och unga är där när de är yngre. Så att vi hade en ålderskategori som var mellan 10 och 13, de yngre barnen. De var ju såklart färre än de äldre barnen, men vi hade ändå en så pass hög svarsfrekvens att vi kunde säga någonting om den åldersgruppen. Och sen så hade vi då även åldersgruppen 13-17, och där var det ju såklart fler som valde att svara på fler berättelser och utveckla sina resonemang. En sak som var fantastiskt roligt med den här undersökningen också var ju att vi hade nästan 50% pojkar och 50% flickor som deltog i undersökningen. Vi hade 5% som sa att de inte tillhörde någon av de könsidentiteterna, utan de var icke-binära. Och det vi vet kring forskningen är ju just att det är en olika grad av utsatthet mellan de här könsidentiteterna. Alltså flickor och icke-binära har en högre risk att utsättas för den här typen av oönskade kontakter. Flickor vet vi också att de är mer utsatta och upplever en större press, som Anna-Karin sa, att skicka den här typen av bilder i en relation. Det är också så att flickorna och de här barnen då som är icke-binära är dubbelt så sannolika som pojkarna att ha en personlig upplevelse av det som berättelserna pratar om. Och berättelserna handlar om allting från positiva upplevelse av att sprida bilder till att man har fått hot, man har blivit utpressad, man har spridit vidare någon annans bild. Så det är ett liksom brett spektrum av vad nudes och nakenbilder att dela dem innebär för barnen. Och kunde vi se då några skillnader mellan pojkar och flickor? Och det kunde vi göra, vilket är väldigt viktigt när ni som då professionella möter de här pojkarna och respektive de här flickorna, att få igång det här samtalet kring gråzoner och samtycke och normer och så. För när det var så, när de här berättelserna innehåller exempelvis våld eller hot eller tvång, så var de allra flesta barnen överens om att det här var inte okej. Men när vi hamnar mer i frågor kopplat till samtycken och när vi är ute i lite gråzoner, då resonerade pojkar och flickor väldigt annorlunda. Pojkar har i den här undersökningen då, eller uttrycker mindre förståelse kring att man kan känna sig pressad att skicka nakenbilder. Som Anna-Karin sa så lägger man väldigt stort ansvar på barnets eget ansvar, alltså den som har skickat bilden. Man lägger mer ansvar på själva offret än för förövaren. Och blandar man in då exempelvis svartsjuka, det fanns en berättelse där det var en flicka som fick en dickpic skickad av en tidigare pojkvän, och den här pojken spred, hennes dåvarande pojkvän då spred vidare den här bilden på den här för detta pojkvännen. Och då är det väldigt många av de här pojkarna som uttrycker förståelse för den handlingen, alltså att sprida vidare någon annan nudes för att man då blev svartsjuk i en relation. Tjejerna i undersökningen, de pratar väldigt mycket mer om normer, alltså hur man ser på pojkar och flickor och hur det kan påverka hur vi agerar när vi får bilder eller skickar vidare bilder. De har väldigt djupgående resonemang kopplat kring
Har den här personen verkligen sagt att hen vill ha en bild av mig? Kan du verkligen försäkra dig om att det är så? Att samtycket är någonting som man inte ger och som håller i sig för alltid, utan det är väldigt kontextberoende. Att bara för att du sa ja vid ett tillfälle så behöver det inte betyda att du kan säga ja vid nästa. Och vi vet också att tidigare forskning att tjejer har större förväntningar på sig att skicka nakonbilder inom en relation, samtidigt då som att de döms mycket, mycket hårdare om det är så att bilderna sprids vidare av den som har fått dem. Vi ser också väldigt mycket kopplat till så kallat victim blaming, alltså mycket av ansvaret läggs över på det barnet som då faktiskt har blivit utsatt, snarare än då den personen som kan begå en olaglig handling genom att försöka pressa sig till eller sprida vidare någon annans bilder. Vi vet också att flickorna är ju mer utsatta för den här typen av brott på nätet. Vilket att kanske kan förklara i viss mån till varför de resonerar på det sättet de gör, att de har större erfarenhet av det här än pojkarna. Och vi kan också se att de är mer utsatta, att det är fler flickor som jag sa som känner igen sig i att få sina bilder spridda. Men med det sagt så finns det såklart pojkar i det här materialet också som har erfarenhet av att få sina bilder spridda. Och många killar i problematiserar också kring på liknande sätt som tjejer gör, även om det finns en skillnad mellan både pojkar och flickor. Tjejer verkar också i högre utsträckning koppla ihop sitt liv online och offline. De kopplar i högre grad interaktioner mellan varandra på nätet till relationer utanför nätet. Och så finns det två områden till som pojkar och flickor skiljer sig väldigt långt ifrån. De ligger väldigt långt ifrån varandra. Det ena handlar om samtycke som jag sa förut. Flickor betonar i högre grad det relationella och fysiska sammanhanget som är viktigt för samtycket. Lite som jag pratade om, att ett samtycke det är liksom lite kontextberoende. Det beror på relationen man har till personen, men det beror också på exempelvis att det kanske inte är passande att skicka en nakenbild vid ett visst tillfälle. Och den andra området som de skiljer sig på också är rätten till privatliv. Nästan alla tycker att det är fel att sprida vidare bilder och svika ett förtroende. Men när det kommer till att övervaka exempelvis barn och gå igenom sin partners mobiltelefoner så är tjejer mer negativa än killar och betonar vikten av att få ha en privat sfär. Och det här är väl då ett område som man kan säga som de här flickorna då kopplar till en negativ manlighet och är någonting som är viktigt för oss då som vuxna att ta på allvar. Att både prata om med våra pojkar också om hur man har relationer och hur man kan prata kring samtycke och hur man kan reflektera. Och sen har vi också en liten reflektion utifrån vi har en stödverksamhet också. Och när vi har i kontakt med pojkar så har vi haft pojkar som har kontaktat oss och sagt och frågat, är det lika allvarligt om det är så att man som pojke har fått nakenbilder skickad till sig eller en dickpick exempelvis som man inte vill ha? Ses det lika allvarligt för utifrån samhället? Och det är klart att du gör det. Det är precis lika allvarligt när en pojke får en oönskad nakenbild som när en flicka får en oönskad nakenbild. Jag tänkte kort också passa på nu när jag har så många professionella med oss på länk här och som lyssnar idag att berätta lite mer om den stödmodellen som vi har, för den är så viktig. Så viktigt för oss att ni är här idag, för våran stödmodell bygger på att vi kan skicka vidare de här barnen och ungdomarna till viktiga vuxna. Och idag så har vi Ditt Ecpat som vi kallar vår stödverksamhet. Den finns tillgänglig både via chatt och mejl och telefon. Och de allra flesta kontakter som vi får till oss, de kommer från flickor som undrar vad en våldtäkt är för någonting. Beskriver en händelse i sitt liv och frågar oss, är det här verkligen en våldtäkt? När frågorna rör så kallade nakenbilds eller nudes så handlar det oftast om en situation som kanske till först var positivt. Man delade bilder med någon man har lärt känna på nätet eller utanför nätet. Oftast är det en jämnårig, men det kan också vara en äldre person. Skeendet är ofta att barnet kanske har skickat en bild till den här personen eller kanske har chattat sexting med den här personen. Och sen så inte sällan så går det över till då rena hot eller utpressning. Exempelvis att man ska skicka bilder, vidare bilderna till föräldrar eller familj eller till någon i barnets närhet.
Och barnet som kontaktar oss då, de skäms oerhört mycket för att de själva har varit, haft en sexuell kontakt med någon på nätet och att de har spridit vidare bilder. De säger till oss att de, många av dem säger att de hellre skulle dö än att berätta för sina föräldrar, att det är så pass jobbigt att be om hjälp. Och våra modell bygger på att vi lyssnar på barnet, vi ger dem kunskap om det som är lagligt eller olagligt och sen så försöker vi hitta handlingsmöjligheter tillsammans med barnet, för att ofta är de här barnen i en extremt utsatt situation och behöver stöd och hjälp av oss som vuxna. Men att berätta, som jag sa, att berätta för sina föräldrar, det vill nästan inget barn. Och då är det enklare för dem att prata med vilken vuxen som helst. Barnen är så rädda att deras föräldrar ska bli arga. Och det betyder också att den här rädslan för att föräldrarna ska bli arga gör att barnet hamnar ensam i sin situation. Så vad gör vi då? Jo, men då försöker vi hitta en annan viktig vuxen i barnets närhet som de här barnen kan prata om och få hjälp av. Och alla ni som sitter här idag är ju en av de här viktiga vuxna som vi behöver kunna skicka de här barnen till. Och det allra viktigaste vi kan göra för att hjälpa de här barnen då, det är att avlasta dem från skammen. För den skammen är så oerhört stor. Barn och unga kommer skicka nakenbilder till varandra, alldeles oavsett vad vi som vuxna tycker om det. Men vi måste hjälpa till att se till att ansvaret då inte hamnar på barnet som har skickat bilden, utan då barnet som hotar eller den person som hotar eller utpressar eller så. Så lyfta bort skammen från barnet. Och i det fallet då där barnet faktiskt sprider vidare någon annans bilder, det kommer vi prata om mer under dag. Kommer ni få lära mer av den målgruppen också. Men där handlar det också om att viktigt att man tar handlingen på allvar och hjälper barnet att hantera den situationen som hen befinner sig i. Ja, och sen avslutningsvis, vi har pratat mycket om det här med ansvar och hur barn och unga ser på det. Att barn ser sig själva som kompetenta, självständiga individer som kan ta ansvar för sina handlingar, för sina kompisar och sin situation. Men de resonerar också kring vuxnas ansvar i det här, att vuxna har ett särskilt ansvar för situationer som kan uppstå i barns och ungas liv. Och det viktigaste är, enligt barnen, att det finns en viktig vuxen runt omkring som lyssnar och kan ta till sig det som barnet berättar. Och barnen är ju dessutom oerhört kloka i det här att tänka att de förstår att vi vuxna kan bli oroliga, att det kan vara jobbigt att höra det som har varit jobbigt. Men precis som Sofie säger, att avlasta barnen från skulden, att inte skälla på barnet i den här situationen är sådana saker som man pratar om. Så tipsen från barn är det är ditt ansvar som vuxen att lära barn om risker på nätet. Idag upplever vi att ganska många av de barnen vi har pratat med och som finns i undersökningen saknar det stödet från vuxna. Att de själva har utvecklat strategier. Om jag får 10 förfrågningar i veckan om att skicka nakenbilder på mig själv, vad gör jag då? Och många barn har själva utvecklat de strategierna. Blocka, anmäla. En del pratar med vuxna, men långt ifrån alla. Sen pratar barnen om att bry sig om vad barn gör är okej. Men övervakning och bestraffningar är inte okej. Väldigt många barn som vi har mött och som finns i den här undersökningen pratar om att vuxna ska intressera sig för det jag gör på nätet. Men att den här risken eller hotet som barnen upplever om att stänga av telefonen, stänga av internet, förbjuda att använda en viss app kan göra att barnet inte berättar om någonting allvarligt har hänt. För det är barnets liv. Det behöver vi också tänka på, att de sociala medierna, spelen, plattformarna är sociala arenor där barn och unga umgås med andra barn och unga. Så att säga att du kommer aldrig mer få använda den här appen är en av de sakerna som barnen oroar sig så mycket för att det kan leda till att de inte berättar om något allvarligt har hänt. Skäll inte på barnet. Det är aldrig barnets fel om något dåligt händer. Även om jag har skickat den där nakenbilden. Och det här är ju såklart svårt för oss vuxna. Jag kan bara gå till mig själv. Att det är lätt att man säger, men jag har ju sagt att du inte ska göra det där. Eller, hur var det nu? Vi hade ju regler kring det här. Att det blir att man hela tiden lägger egentligen skulden tillbaka i barnets knä. Trots att det aldrig är barnets fel om någon annan har begått ett brott.
och hjälpa barn att reda ut vad som har hänt och vad som behöver göras. Och här när vi har mött barn och unga direkt så pratar de väldigt mycket om att vara lugn i den här situationen. Att en förälder blir alldeles upphetsad och stojar runt och blir i panik är jobbigt för barn och unga. Utan man behöver ha en lugn förälder eller annan vuxen som sätter sig ner och tittar på vad som har hänt och vad kan man göra i den här situationen. Och sen få barn du möter att känna sig trygga att prata med dig och berätta när något har hänt. Och det där kan man ju ställa sig frågan, hur får man ett barn att känna sig trygg med mig? Det är ganska subtila saker. Jag kommer särskilt ihåg en flicka som sa, jag brukade prova och säga att en kompis till mig hade gjort det här. Och så kollade jag hur föräldrarna reagerade. Och de reagerade inte alls bra på när jag berättade om vad min kompis hade gjort. Så sen sa jag aldrig att det var jag som hade gjort det. Så det är också sånt. Barnen har strategier för att testa vad vi vuxna klarar för gränser i det här. Så det är viktigt att man hela tiden när man pratar om det här är tydlig med att barn och unga kan komma till mig. Jag kan hantera det om du berättar för mig om någonting som har hänt på nätet. Och det bygger också i grund och botten på att vi är intresserade utav även det som är positiva. Vad är det som gör att våra barn och unga finns på nätet? Vad är det som gör att våra barn och unga skickar nudes eller på andra sätt sprider bilder? Yes, toppen. Vi får se om vi har några frågor ifrån chatten. Vi har lite tekniska utmaningar. Titta här. Nu, första frågan till dig då, Anna-Karin. Hur ser ni på den proaktiva informationen som barn och unga behöver i dessa frågor? Jag tänker att de hör ihop kanske. Eller? Vem kan äga den frågan? Ser det olika ut i landet etc.? Just det. Ja, men det som vi ser är ju att den proaktiva informationen, det vill säga den förebyggande, tänker jag, informationen har vi alla vuxna. Ibland blir det så väldigt lätt att man säger att det är skolans ansvar eller det är socialtjänstens ansvar. Men vi ser ju att det börjar ju med de vuxna som finns runt barn och unga. Många gånger en förälder sätter verktyg i barnens händer. En mobiltelefon, en app, sociala plattformar. Med det kommer ju ett ansvar. Precis som du, när du ger andra saker till ditt barn. Att du hjälper barnet att hantera det på ett tryggt sätt. Mm. Så där finns det ett ansvar. Men såklart finns det också föräldrar. Barn som inte har föräldrar som har möjlighet, förmåga, kunskap att hjälpa sina barn. Då är ju skolan en viktig arena. Men sen är det ju också så att vi ser en hel del barn och unga där det har gått väldigt, väldigt långt när det gäller utsatthet men också att man kan må otroligt dåligt. Och då behöver ju också socialtjänsten känna till och ha kunskap kring de här frågorna. Hur ser det ut bland barn och unga? Mm. Skulle du säga att det ser olika ut i landet? Det vet jag faktiskt inte hur det ser ut. Vi har de barn och unga vi har pratat med kommer från olika delar av landet och de flesta barn och unga efterlyser ju mer kunskap. I den här undersökningen är det också tydligt att barn och unga efterlyser mer kunskap både hos föräldrar och andra viktiga vuxna men också hos skolan att få arenan för att prata om de här sakerna. Och det ser vi också i våra samtal med barn och unga ett oerhört sug efter. Dels genom en undersökning där 6500 barn pratar om de här frågorna och tycker att det är viktigt att vi har gjort undersökningar men också när vi möter barn och unga direkt att vi pratar alldeles för lite med vuxna om de här frågorna. Mm. Så mer behövs, definitivt. Tack. Yes. Ska vi se, hinner vi ta en fråga till eller hur har vi det med tiden? 5 minuter kvar. 30 sekunder kvar. Okej. Okay. Har ni något material som man kan jobba förebyggande med i skolan? Jag tänker att vår undersökning som vi bara har tagit en bråkdel av här kan vara ett material som man kan använda sig av för att starta diskussioner i skolan om de här frågorna. Men sen kommer vi också, som jag nämnde, nu utöka med stöd till föräldrar och
andra vuxna i barns närhet. I det arbetet så kommer vi också utveckla mer stöd direkt till skolan. Men jag tycker undersökningen i sig och de filmer som ni kommer få se under dagen är jättebra ingångar för att starta samtal med barn och unga om de här frågorna. Toppen. Stort tack, Anna-Karin. Nu tänkte vi att vi skulle gå vidare med att se på just en av de här filmerna som Anna-Karin berättade om, som heter Byta bilder. Och de här filmerna bygger då på barn och ungas egna upplevelser. Och vi har tagit fram manus och så tillsammans med barn och unga för att de då ska landa på bästa sätt. Så jag blir så fucking lack på henne. Alltså förstår du det? Låt mig aldrig. Jag fick sitta på bänken hela tiden idag. Hela tiden. Tack för mig. Vi ses på måndag, va? Va? Ska du gå? Ja, jag tänkte det. Kan inte du vänta på mig? Ja, just det. Ja, lätt. Ja, fan. Skulle du bara kunna skicka i tvålen? Är den i riktigt vagg? Ja, precis. Ja. Tack och schysst. Fan, vad vältränad du var då. Tack. Ska du säga? Jag är sjukt avmänt. Ah, vänta. Vilken linje? Humanistiska. Gud, sjukt. Jag känner en tjej, Dina. Känner henne? Ja, hon har en glass. Alltså, vi gick hela högstadiet tillsammans. Visst är hon skön? Ja, faktiskt. Åh, hör du vad som hände mellan honom och hennes kille? Han säger barn? Ja, exakt. Ni berätta. Okej, så det var typ en månad sen. Han ringde henne och bara, vi vill prata med dig. Sen säger han så här, bla bla bla, vår relation känns likgiltig. Och hon håller med. Men så blir det fett konstigt, för han blir typ fett positiv om det. Och så här fortsätter och så här pratar om annat liksom. Okej. Och sen då. Men så kommer det ju fram. Att han menade ömsesidig, inte likgiltig. Du skämtar. Det gör jag inte. Alltså han hade ju, alltså hon hade ju liksom redan sagt att hon tyckte att deras relation kändes likgiltig. Nej, men sluta, men vad fan hände då? Men de gjorde ju slut. Nej, alltså. Jo, gud, men alltså, jag vet. Som vi sa tidigare nu då, så, eller den här fantastiska bra frågan som vi fick ställt i chatten var ju att den här filmerna kan ju vara en sån del av en värderingsövning eller någonting där man kan reflektera kring hur kan det vara för barn och unga att då sprida bilder